Lönneberga, han som bodde på gården Katthult i Lönneberga socken i Småland. Har du hört talas om honom? Jaså, inte. Men i Lönneberga fanns inte en enda människa, det kan jag försäkra dig, som inte kände till Katthultspojken, som gjorde fler hyss än det var dagar på året. Undrar vad den lilla olyckan ska ställa till mig idag. Nu får du inte tro att Emil var elak bara för det. Nej. Nej då. Spara lite grann på skodoringar dina. Ja, du kan ju gå barfote. På sommaren menar jag. Ja, och hoppa på ett ben om vintern va? Ja, men som du sliter skor får vi köpa nya till dig ideligen var tionde år. Ja, just det. Ja, ser ni? En myring. Ett slags mördade spökbonde. Jag har aldrig fått något namn, förstår du, och därför är det så ledsen. Och gråter och skriker och öjer sig så dansa. Men det kan hjälpa om man ger dem ett namn. Och det var just vad som hände den sena kvällen när jag kom vandrande längs med stegen. Krösa, Maja. Alfred. Hej du! Ja, det är en vacker samling trägubbar du har börjat få, Emil. Ja, om det är någon som är duktig på att skära i trä så är det Emil. Hur många har du kommit upp i? 97 stycken. 97? Ja, och snart är det 100. 100! Men är det 100 ska ha ett redigt jubileum. Jo, du. Där ska jag ställa till min kalas i Snickerboa. Nej, kalas. Men jag ska bara bjuda dig, Alfred. Emil, kom. Nej, vad sa myringen då? Ge mig kram! Sjöng alltså, och då hon lyste så krappen på mig. Men jag lovade, ge mig kram! Ja! Kittier och blås! Jasså ni! Sticke blås! Jag kommer ta mig då! Sticke blås! Sticke blås, Emil! Sicken blås, Alfred.
tusigen blås. Åh, oh, aldrig fridille. Du har väl inte glömt bort att vi ska träffas sen? Nej då, Lina. Inte har glömt det, inte. Om du vill kan hjälpa dig att bära. Nej, det klarar jag själv. Jo, fast allt går ju lättare när ni är två om ett. Vilken blås! Drömmade unge! Vad då för stort, Alma? Ja, vad vet jag. Kanske kommunalnämndsordförande. Eller ja, vad som helst. Emil! Det tvivlar jag på. Ja, men hon ska bli någorlunda bra karl av en. Och man får leva och ha hälsa. Om Gud så vill. Men kära barn, varför skriker du för? Det var en våtte! Hon sprang vakna med fötterna på mig! En våtte! Ja, det var då skön historia. Rått i köket. Kan jag äta både bröd och fläsk för oss? Och mig! Ja, och vårt bröd och fläsk. Tänk på det du. Vi får sova med katta i köket i natt. Vad är Månsan? Alfred! Alfred! Du skulle sätta Rått. Hon kunde bli bra med tära. Fick vara. Både Lina, knarshört, både gånger pigga. Hon fick både arme och ben upp ätna utöver skötten. Och ser ni, den tiden var skötterna större som griskultingar. För det hade varit och knapret i sig små pigga, ser. Ja, det hade vi! Månsan. Jag undrar just hur vi kunde få fatt på åtta. Tog inte Månsan få fatt på? Det vet den aldrig. Det kan ju slå slint i katta. Men det bästa var om man tog en våtfäll i alla fall. Kom, Ida. Månsan, var är du? Kom här. Kiss. Vatten i köket, kom och ät. Månsan. Ja, förgrömmande katt. Månsan. Det är det något. Ja, det är så sant. Den ska inte slita på skodorna i onödan. Inte när man går inomhus. Man måtte få det vara. Månsan, Månsan. Ja, det är bra att ni letar, ungar. Månsan. Kom fram, lilla Otta. Här är vårt toalett, Emil. Och här har vi våtfälle. Sådär, ja. Nej, förresten. Om Otta fick kik på hålet, så fort hon såg nosen ur hålet, så blir hon nog misstänksam. Jo, det blir hon nog. Vi sätter under bordet där det alltid finns nedfallande brödsmulor. Men inte på pappas plats. Nej, inte på pappas plats. Där är det magert med smulor. Men tänk nu så här. Otta inte hittar några brödsmulor. Och sen börjar han knapra på pappas stortå! Åh, fy! Nej, det får inte ske. Vi sätter nu under pappas plats i alla fall. Sådär ja, sådär ja. Nu är det bara att vänta. Vilken blås! I marhålen. Emil, inte leka i köket. Och inte Ida heller. Kommunalnämndsordförande. Kommunalnämndsordförande som gör hiss. Ja, det skulle vara det då. Nej, ska det bli mentor? Va?
av på ett år. Jag vet inte vad jag sa. Vet du vad jag sa?